Vänner, medborgare och pirater. Jag heter Rick Falkvinge och leder Piratpartiet. Jag ska inte stå för den här högtalaren, märker jag. Etablissemanget och politikerna har förklarat krig mot hela vår generation. Vår generation av medborgare, vår generation av industrier och vår generation av deltagande. Vi har fått nog och vi tänker inte acceptera det här längre. Och det här beror på att politikerna är digitala analfabeter. De uppför sig som apberusade elefanter med förbundna ögon som trumpetar omkring i en äggpaketeringsanläggning på vårt samhälle. Och allt det här för att hunsas omkring av främmande makt. De säger att det inte finns korruption i Sverige. Varför utfördes då en rättsvidrig razzia mot Pirate Bay 2006 på direkt order av amerikansk industri? Varför fick den utredande polisen Jim Kaiser ett toppjobb inom Hollywood direkt efter avslutad utredning? Det, mina vänner, det är korruption och det finns här i Sverige och vi accepterar inte det. Och varför mutades då den här polisen? Varför utfördes den här razzian på order av främmande makt? Varför är etablissemanget så fientliga mot en ny generation av medborgare? Jo, för att de inte längre kan kontrollera oss. För att vi har hittat sätt att kommunicera som inte går genom etablissemanget. För att vi har hittat ett sätt att bryta etablissemangets kontroll över vår kultur, över vår kunskap, över vår debatt om hur samhället ska se ut. Och när etablissemanget inte längre har kontroll över hur vi diskuterar samhället, så får de panik. Till alla politiker som känner sig hotade av internet så har jag bara en sak att säga. Försvinn ut ur vår riksdag! För det är dags att tänka nytt. Det är dags att bygga nytt. Det är dags att bygga om. Det är dags att bygga samhället för en ny generation. En ny generation av medborgare, vi som står här idag. En ny generation av deltagande och en ny generation av industrier. Det är inte en slump att MySQL, databasmotorn, togs fram här i Sverige. Den driver en majoritet av världens webbserver. Det är fantastiskt. Och det är ett resultat av att vi här i Sverige ligger i utvecklingens framkant. Det klarar inte politikerna av. Det är dags att byta ut dem. Politiker vi behöver byta ut dem mot politiker som tror på framtiden. Som vill bygga nytt. Som inte låter sig hunsas av främmande makts ekonomiska intressen. Till förmån för gårdagens dinosaurier. Dagens politiker har prövats. Och de har misslyckats. De bygger inte, de river ner, de förstör och de måste bytas ut. Som tur är så är det så fiffigt att vi faktiskt kan göra det. Tillsammans. Det är val till Europaparlamentet alldeles strax. Valurnor öppnar bara om 32 dagar. Den 20 maj. Håller öppnat till den 7 juni. Och att gå och rösta i EU-valet är viktigt. Viktigare än kanske någonsin. För det är därifrån allt sånt här elände kommer. Det är där man kan göra skillnad. Hollywood har massor av budgetar. De kan rulla ut miljontals i PR-budgetar. Men vi har någonting som de aldrig kan slå med sina skottkärror med pengar. Och det är våra valsedlar. Som vi stoppar i kuverten i våra allmänna val. Om vi byter ut politikerna så hjälper inte alla deras lobbypengar i världen. Och det är precis vad vi kan och ska göra tillsammans. För vi kan göra det tillsammans. Om alla som är arga på Pirate Bay-domen går och röstar
så tar Piratpartiet mandat i Europaparlamentet. Och därför måste vi tillsammans prata med våra vänner, prata med våra kurskamrater, prata med våra kollegor över lunch, på fika, efter jobbet, om hur viktigt det här är, om hur viktigt det är att bygga nytt, om hur viktigt det är att byta ut politiker som känner sig hotade av framtiden, av en ny generation. För det kan vi göra, vi kan göra det, vi kan bygga det tillsammans. Vi kan bygga om för en ny generation. Och EU-valet är en viktig signal till politikerna. Den säger att skicka in Piratpartiet i EU-parlamentet. Det säger en väldigt, väldigt tydlig signal till sittande politiker. Skärp er för fan, annars åker ni ut ur riksdagen också. Vi kallas pirater. Vi kallas pirater för att vi tror på framtiden. För att vi tror på medborgarrätter och medborgare. Och för att vi vill bygga om. För en ny generation av medborgare. För en ny generation av industrier. Och för en ny generation av deltagande. Ja, då är vi pirater. Jag heter Rick Falkvinge. Och jag är en stolt pirat. Gå och rösta.